Nu är det Halloween. Vad förtjänar inte en Halloween om lite eld? Ja, jag tycker det. Jag tycker vi tuttar fyr på huset redan till att börja med. Nej, nu när det är ett pyntat och fint här alltså. Det är synd. Nu är det hennes samma grej som minnen. Som minnen. Ja. Fan, sjukt alltså. Det var den här gången. Ja, men vad är detta? Har vi... Ja, men vad är... Alltså den här Helsingborgs chilipeppar, den var för stark för att kunna öppnas normalt. Jag känner chilidoften. Ja, det gör jag känner också. Chilidoften. Ja, nu har vi en chili som går och... Som inte går för hackor. Ja. Nu ska vi lukta på den här. Ja, jag tycker den luktar mycket chili redan. Ja, jag känner det direkt. Ipa chili. Ja. Mm. Oh, den luktar nästan lite så sur ipa. Oh. Vad är detta för någonting? Alltså detta här är ju bara... så galet. Du har lite öl i botten här. Ja, jag sa det. Det är samma med dig. Du, alltså hur kan det vara så skummig? Vad är detta för skum chili? Alltså det är ju Halloween i all ära, men det är ju inte... Det här påminner mig med den här filmen... vad heter den? The Stuff. Du vet den här jord... Eller vad heter det? Grädden som finns i kylen. Och så vill man hela tiden äta mer av det. Så bara skummar och grejer. Ja, det är god. Ja, The Stuff heter The Blob. Den. Ja, den är ju... Den påminner lite om The Blob. Men det är en vit sörja denna gång. Den är inte röd. Nej. Utan den attackerar. Men jag får säga en grej. Färgen är ju jättekul. Den är en sån grumlig bärnstensfärg. Det ser jag hela den här. Ja, du, den är lite... Den är osfiltrerad kanske. Ja, alltså... Är det bara jag eller ligger det lite sådana partiklar i... Eller vad, tycker du inte att det ser ut som att det är en massa grejer på toppen? Är det en sån chokladtoppning eller vad är det för något? Det kan vara någon fuffens. Ja, jag tror det också. Nu ska vi prova. Jag ska prova här. Mm. Jag tycker det luktar lite frukt. Right off the bat. Ja, du vet vad det luktar som. Det luktar lite äpple och lite mango eller aprikor. Nej, vänta. Äpple och... Oj. Du vet vad det är. Det är faktiskt chilifrukten luktar, tror jag. Ja, okej, paprika. Ja, det är en paprika. Ja, men alltså, ja, nej, men chilifrukt. Vissa chilifrukter är ju söta i doften. Oh, den är stark. Känner du den stark? Ja, jäklar. Men du, Eva, den är lite, nästan lite nasalsig. Ja. Alltså, den sätter sig i halsen. Ja. Den är jätterolig. Men lite som en ingefära. Vad är det? Vad är det? Är det något som är... Vad är det? Tänk om de här glasen inte var rengjorda. Det är spindel. Är det? Det ser ut som en spindel. Jag slänger det, för det var helt äckligt. Wow. Men du... Oj. Liksom sa jag att det var ingefära. Det känns ingefära. Mm. Som ingefära. Alltså. Men detta är chili. Men jag håller med dig. Det smakar... Du vet vad? Den är lite besk. Och jag håller med dig, det smakar nästan som att det är ingefärspulver. Det smakar mer som ingefär än chili. Jag håller med dig, lite som att det är så förtäckt. Det kanske är en liten... För den luktar lite för söt för att vara... Men det var verkligen fire på den alltså. Ja. Men det är klart att det är någon form av chili, men jag... Alltså, jag tycker den... Jag gillar den alltså. Ja, det gör jag också. Men den var inte var lika bra som grisarna vi drack en gång i tiden. Den var mer mild. Mm. Den här är mer... Den är mer... Den värmer. Ja, det är den. Den värmer mycket också, känner jag. Ja, den. Den var bra öl faktiskt. Ja, det passar nu när det är Halloween. Det är Halloween nu förresten. Det är så kallt ute nu ju. Ja. Det regnar hela tiden. Alltså blåser och storm och... Det känns som att de börjar ha lite jordbävning. Värme. Ja, det var faktiskt en jordbävning i något land. Det? Ja, jag kommer inte ihåg var nu, men det skakade till rätt ordentligt. De hade haft någon incident nyligen. Så att det är kanske nu när Satan behöver knacka lite på... Ja, det är när vi har ju på dörren. Ja, han knackar på dörren så här, hallå, bum, bum, bum. What do you need? Det här är... Han hade gillat den här. Jag tror ja, det tror jag också. Det är right up his alley. Men du... Den smakar lite kemikaliskt, tycker du inte? Men du, jag tycker att den smakar lite rom. Mm, jag håller med dig. Det var precis det jag tänkte säga till nu när man börjar komma ner. Så smakar det nästan som att det är någon rom eller någon annan typ av... Den är stark. Och då pratar vi alltså chili-styrka. I skavill-styrka så är ju detta på en... Vad kan det vara? 1000 HK Scoville. Ja, 10 000 snarare. Jag kan inte skalan alltså. Jag minns bara att de starkaste chilerna jag gillar, de är upp på någon miljon Scoville. Och denna här känns det som att den är uppe på minst... 3 miljoner. Nej.
Nej, den är mer än 10 000, 100 000 kanske. Det känns som att den är... Det står bara att den är gjord i Helsingborg, att det är skånsk bryggtradition sedan 1850-talet. Okej, okay, du var snabb, jättesnabb. Ja, jag tänkte säga, du gillade chilin. Jag ville få slut på vad heter det? Plågan. Yeah. Men nej, det var en syra. Jag gillade den. Men det var god alltså. Den har en besk underton. Yep. Och det är någonting, den smakar rot. Ja, men rot, det är det jag menar. Det är som inga. Lite som ingefära, ja, precis. Ja. Och chilifrukter är inte rötter. Nej. Så här är ju någonting fuffens med denna. En trea kanske, eller? Jag tyckte för att den var lite piffig. Ja, jag tycker den var lite plussig där. Jag håller med dig. Jag tycker att 3+ är väl inte dumt. Ja. Den här chili. Ja. Jag kunde ge den som 4. Mm. Men det är bara för att jag är kanske förändras idag. Ja, jag hade också kunnat tänka mig ge den 4, men med reservation för att det finns någonting i denna som känns lite kemiskt och lite så här påhittat. Det känns som att det är någonting här i denna som inte var helt. Jag vet inte om det är det att den kanske är ofiltrerad eller någonting. Mm. Det framgår inte här. Men ja, 3+. Den ligger där någonstans. Typ 4- eller 3+. Det är lite lurigt. Den saknar någonting, tycker jag. Men den var inte dålig. Det är faktiskt en jättebra öl. Den är precis lagom. Och så har den piffat till det lite. Precis. På tal om piffa till, jag tycker att han, vår gamla väns skelettet där har ju blivit lite rostig nu. Ja. han har samlat lite damm nu under åren. Ja, alltså han stått där hela coronaåret. Han bara stått där och han har i sig hållit sig borta från socialt umgänge. Så ja. han kunde inte dragit på sig någonting. Vi återkommer efter reklamen. Ja. Vad det nu är för något som kommer. Kanske det kommer någon stor spindelreklam. Skelettreklam. Yeah. Jag återkommer strax. It's better to know what's coming next. Little baby's ice cream. Ice cream is a feeling. Jag har en jättebra överraskning. Ja, vad är det för överraskning? Det är sån här. Den här överraskningen. Känner du igen den? Ja, det är han Donkey Kong tänkte jag säga. Det är någonting. Det är någonting, ett annat universum. Mm. Men inte den alltså. Men nu är det här ny. Ja, det var det som var överraskningen. Ja, men denna var ju skitcool. Alltså här har ju Jetin dessutom tagit på sig en halsduk för att han fryser. Ja, för det är nu är det ändå Halloween alltså. Nu är det lite mer vinter. Så då måste man ha halsduk. Det står ju här också. När luften blir mer krispig och lite så här. Du vet när färgskalan i himlen också blir lite mer röd-orange. Som den pumpan där. Ja, precis. Så då är det dags för en halsduk. Lite... Pumpkin Spice Yeti. Är det spicy? Ja. Åh, herregud. Chilin har redan sabbat magen i. Du, ja, var försiktig nu när du öppnar den. Jag bara tänkte så att inte Yetin blev förbannad. Yetin var ganska lugn då. Han var inte så klagig. Okej, då ska vi prova här. Åh, jäklar, vilken mörk Yeti det var. Shit, men det var också förra Yetin. Du, den såg ut som att den är helt svart. Ja, jag blev lite besviken nu här. Ja, du, vadå, ville du att den skulle vara röd istället då? Ja, lite ljusa. Eller orange. Ja, lite ljusa. Det var rätt kul om den var orange, eller hur? Mm. Oj. Du, den är rolig.
Den här geten är jättegullig. Den är jätterolig. Äter jag en rolig kusin, tänkte jag. Märker du att den luktar väldigt mycket pumpa? Och det luktar jag även... Jag vet inte hur pumpa luktar. Ja, men det... Nej. Det är ingen riktig pumpa. Jo, det är riktig pumpa. Ja. Luktar pumpa någonting? Ja. Mm. Fan luktar det? Pumpa för en lukta. Och detta... Den... Oh, han har tobak i sig idag också. Mm. Tobak, pumpa och sirap. Den var bättre än jag trodde. Det var det jag var lite rädd för. Mm, men den är lite farlig. Den är höstig, märker du det? Den har det här. Det är sirap. Lite mörk. Är det inte sirap med någon? Det smakar som mörk sirap. Blandat med lite pumpafrön och det är någonting till. Jag vet inte om det är choklad kanske. Eller lite så choklad. Mörk choklad är det nog. Kaffe? Nej. Någon uns, men den är inte besk. Den har inte det här äckliga, du vet, kallt kaffe, syrliga. Nej. Den är ganska osyrlig, den är mer sockrig. Men vet du vad det är? Det känns som att de har sockrat den efteråt. Det känns som att den har varit så torr. Halloween-godis. Den är jättetorr. Ja, då har du ju Halloween-godis från 1600-talet i så fall. Första godis som någonsin gjordes. Nu ska vi säga att den heter... Vad är det? Är det namnet på den? Great Divide? Great Divide är ju bryggeriet. Ja, bryggeriet, det vet vi redan, va? Och sen är det ju... Jag är så opåläst, kan jag inte vara. Och sen jag är ju kalla. Nej, ja, precis. Nej, vi dricker ju bara, vi pratar inte så mycket om dem. Ja, men det är ju en jätte. Han ingår väl i någon serie som de bryggeriet har, helt enkelt. Men det är... Känner du spök? Det är någon... Hör du häxorna utanför som flyger? Jag tycker mer jag hör avloppsmonster till toaletten. Men jag känner Halloween-stämningen alltså. Mm-hmm. Denna var varm. Jag känner mig rätt varm av denna. Ja, jag känner mig inte nu. Du också att det var kallt ute, men nu blev man ändå lite varm. Getins halsduk värmer en. Den är gjord i Denver i alla fall. Den är det. Mm. Men då är det från de riktiga majsfälten. Ja då, helt klart. Riktiga pumpafälten också. Och jag ska ta en klump till bara för att känna. Ja, ta en liten känna. Ta bara en liten en. Ja, jag ska bara känna hur det känns att vara på majsfältet i USA. På ranchen. Colorado. Ja, Colorado. Det är så det känns. Mm. Det är så det luktar Colorado. Mm. Ja. Jag har varit där också. Ja. Men nu är vi tillbaka på jorden igen. Ja, nu på är jag på smutskostöl, ska vi säga ja, det? Ja, ja. Vad har vi gett dem för betyg egentligen? Jag tycker nej, tre, inte mer än tre. Tre ungefär. Ja, tre minus. Nej, ja, nej, vad tycker du? Tre någonting. Ja, du är minus bara för att du är lite så... Jag gillar inte mörk. Nej, jag vet. Men det ska inte vara så... Men du har ju talat, den blir lite syrligare med tiden. Men jag tycker den ändå håller sig bra. Vet du vad jag störde mig på i början av denna? Varför jag också kan vara beredd att bara ge den där omkring en trea. Tre plus, tre minus. Ja, den ligger där och varierar sig lite. Det är att den var väldigt sockrig och sirapsaktig i början. Ja, sockrig. Det kändes som att det var väldigt så här typ att ölen har blivit lite misslyckad. Vi slänger på lite extra mycket socker. Så att, för den kändes så jättetorr i början. Den är jättetorr, märker du det? Man blir torr i tungan av denna. Ja, jag tycker denna är en torr öl. Men jag märker inte så att det är sirapt. What? Nej, det är det inte. Detta är som att, det är som lakrits, detta här. Det är som en rot. Ja, lakrits. Du blir jättetorr i munnen av lakrits. Men du blir ju torr i munnen av lakrits. Jag tycker man jag får det. Jag tycker man får samma känsla av denna. Ja. Att den här jävla kaffebönen eller någonting torkar ut den. Man ser ut som han, någon sån här, jag vet inte, någon zombie som har... Som någon sån här mumie som har, man öppnar den så är den bara helt brun i hela kroppen. Eller sådär, vet du, den har... Ja, mumien. Man ser ut som mumien. Ja, allting där inne har liksom bara torkat ut. Men tack vare att de har någon sån här, och lite oljegrejs och lite kemiska preparat så ser det ut som att men tar man på dem så kommer hela huden bara funka in och krackelera. Ja, nej, det jag gillar inte. Mm. Jag gillar inte lakrits. Men ungefär en tre i alla fall. Ja. Det går bra och den smakar till med lite lakrits nu tycker jag. Ja, nu när du sa det. Ja, vad konstigt. Ja, det gör det. Ja. Det kanske var någon dold talang som gömde sig här. Det kanske är anis. GDBC, det är alltså Great Minds Drinking Alike, men det stämmer inte. Jo, nej, men det är liksom, vi är Great Minds va? Ja. Vi dricker likadant. Hur stark är den? Denna är 9,5. Okej, då ska inte jag dricka mer. Nej, vi ska ha reklam nu. Vi har passerat... Jag ska ta en vattenpaus. Ja, det kan du göra. Jag behöver inte, men du kan ta en. Vi ses efter reklaminslagen. Ja. Yeah.
and cozy back in your heart. Come pay with us. Come and pay with us, Danny. Come pay with us. Come pay with us, Danny. Danny, come, let's go pay. Come, let's go. Dear customers, thank you for shopping at IKEA. Our store is open till 11 p.m. daily. Välkommen tillbaka till spökstugorna. Till verkligheten, det tror jag ska säga. Spökstugorna. Jag har faktiskt, vi har ju rest runt land och rike och då tänkte jag att den här dödskallen. Var hittade du den? I vilket landskap? Nej, det var ju där på ön. Skellefteå. Var ju där på den ön. Jag vet inte, det kanske finns någon ö här i landet. Som, ja, du, det var det vi hittade när vi var på ön. Ja, det är det jag tänkte. Detta här är en mycket, oj. Choklad kan innehålla spår av nötter, yes! Den är gjord i Motala. Jag är allergisk mot nötter ju. Kommer du bli helt blå i huvudet när du käkar nötter? Du, varför har de inte gjort en skräckfilm om nötallergi? Jo, det har de. Det finns en zombiefilm där en tjej käkar. Du, det finns. Hon sitter i en bil och så ska hon käka nötter, så tror de hon är zombie. Nej, men du... Vilken tänk? Ja, men vadå? Ja, men vadå? Hur var det? Nej, men det är ingen... Vad menar du? Att det skulle vara en läskigt att det skulle... Oj, shit, nötterna kommer döda mig, typ. Nej, jag tänkte mer att nötallergi... Ja, men det finns i Hereditary. Ja, det hade jag glömt bort. Nej, vet du, hon ska käka... Hon är ju på den festen. Ja, just det, på festen, ja. Hon ska käka där och så blir hon helt... Och så man sen kör hem och så bara klippar en huvud på henne. Ja. Oj. Fan. Filma detta. Det är lava. Det låter som el. Vi får öppna upp han nu så att han bara fortsätter. Nej, precis. Ja. Vad vill han? Hade han tänkt att fortsätta så hela kvällen? Men vi testar den här karibiska staten. Mm. Är den gjord i Karibien? Den ska tydligen vara gjord i Sverige, men den ska tydligen påminna om Karibien. På en eller annan karibiansk dödskalle där. Som tycker att man gillar reggae-musik. Yeah. Caribbean stout. Och ja, precis. Okay. Och hur stark är den? Den är väldigt stark. Den är faktiskt 8%. Okej. Okay. Så om du tyckte att getins 9,5 var jobbiga så är det ingenting jag får med denna. Okej. Okay. Oh, den luktar jättebra. Mm, den luktar lite mörk. Mörk choklad, men ändå gräddig mörk choklad. Lite som de här björnarna som har grädde i sig, men de är mörka på utsidan. Exakt så luktar den. Ja, jag förstår vad du menar. Den var lite... Mörk choklad. Jag tycker det smakar mörk. Jäklar vad den var. Det är som julmust. Alltså den sticker lika mycket som jul. Oj vad den var stickig. Ja, ja. Men alltså, det var inte så stickig. På bra sätt. Ja, men det var inte stark. Alltså den är inte stickig som var. Den första. Den är mörk och jag tror, du vet, detta är ju nästan som att äta en hel chokladkaka. Alltså jag känner redan med, jag har bara tagit en klunk. Yeah. Detta är ju som en sån, om vi tyckte förra var en gryta så är detta verkligen en gryta. Känner du inte det? Ja, yeah. Men du, jag tycker den är bättre än förra. Jag tycker detta här är en 4. Eller? Mm. Alltså den är lite, jag tycker den är 3. Men du kan ju, vi kan ju vara överens. Okej, men... Vet du vad jag håller med dig? Det är lite, 3 plus. Den är lite plusigare i alla fall, jämfört med Jettin. Alltså, den är jättemycket bättre. Eller? Ja, jag tänkte att det var lite uppfriskande med det här kolsyra. Det här stickiga kolsyra. Mm, alltså, ja, okej, vi ska se. Men jag håller med dig, Jettin var nog faktiskt bättre än den.
Men det känns som att det är, ja, nästan, det är lite... de är väldigt lika varandra, ja, alltså, fast lite... på olika sätt. De har ju tagit, ja, fram olika... Geten var höstig och den är lite, som de säger, lite mer karibiansk. Mm. Så den känns lite mer somrig. Typ om, jag tycker det känns lite kinesisk soj. Ja, jo, jag förstår vad du menar. Det finns någonting sånt där inne. Mm. Mm. Jag menar, detta är ju en sån glad Halloween. Mm. Det är en sån Halloween där man liksom... skiter att det är kallt ute och går ut på någon nattklubb och festar loss med skelettgänget och så vidare. Mm. Medan den andra var mer så att han tar på sig halsduken och han erkänner ändå att det blåser och regnar ute. Mm. Den är mer så typ att skit i det, vi går ut och festar typ. Ja, den är så. Ja. Lite så, du vet. Det är därför den är så stickig, för den ska påminna om en vanlig öl, men så är den ändå mörk för att den ska ge den här lite tyngden liksom. Mm. Den här lite höstiga. Ja, som man kan liksom ha någonting och energin ut i. Ja, för att hade denna varit ljus, då hade den varit sommaröl. Ja. Då hade man inte kunnat ha chokladgrejen i sig heller. Nej, just det. Eller hur? Det känns som att de har ändå fått blanda i det lite mörka för att den skulle vara lite mer så röstig, liksom. Ja, precis. Den luktar... den luktar lite kinesisk soja, tycker jag, på henne. Ja, vad tyckte vi om den? Jag tycker den här Caribbean-staten är väl typ en tre eller något sånt. Mm, ja, den är som tre. Kolla, jag tycker den är lite cool på ett sätt. Det var lite häftigt, den var så här, lite kaffe. Det ger smak av kaffe och så vidare. Ja, lite choklad och sånt. Och choklad och så vidare. Det var mycket strösocker och sånt. Den var lite häftig för något jävligt skummig. Jag tyckte från början bättre om den än jätten faktiskt. Men nu efteråt så känner jag att de är två olika ligor. Man kan inte jämföra dem. Mm. Jag tyckte. Ja, jag tror det. Alltså. Det var ett spök som ja, som tog korken och bara inte studsade iväg någonstans. Ja. Jag skyller inte på spöken. Men det var en trea. Ja, den är okej. Okay, alltså. Den är okej. Okay. Den är inte så äcklig. Mm. Ja, men helt okej okay, öppet. Men det är det var reklam och lite nya äventyr. Ja, det är det. Ja. Sorry, Steve. That leg's gonna have to come off. Hello, Mrs. Jensen. You don't have any Snickers in your shopping cart. The neighborhood kids love Snickers on Halloween. Let me help you. I'm only helping. Snickers. We're definitely going to her house. Shh. This Halloween, nothing satisfies like Snickers. When a cold chill begins to burn at your very soul, that's the sweet touch of love. Oh, when just a drop of a name begins to sting your very toe, that's the sweet touch of love. Oh, yes, it is. Just the thought of not seeing you would blow my mind. Oh, that's the sweet touch of love. Hörde. Ja, vad är det, Boogeyman som knackar? Det, det? Det kan vara det. Alltså. Är det skallet där? Nej, jag vet vad det är. Vad är det? Det är ölen. Jaha, det är han vill komma ut. Ja, det är en rökgöl. Ja, men det är skitbra. Fan vad skönt att vi egentligen har ingen rök utan el. Som nej, precis. Så nu kommer de. Det kommer efter en. Ja, man tog ta först fyr på något. Ja. Sen började det rika så in i helvete. Ja, och nu liksom... Ska vi smaka på det? Ja, det låter alltså smaka, bra. Röken smakar. Det låter bra. Japp. Nej, inte ännu en. Okej, nu ska vi se. Det brukar vara så här på Halloween, alltså. Har du tänkt på det? Ja, men denna var inte lika farlig. Nej. Den var ganska snabbt avklar. Jag tror att man kan till och med... Ja, så. Då har vi, nu ska vi se, den här heter Närke. Den heter Oktoberfest, Bia, heter till mig. Ja. Och nu är det rökt. Och så står det nu är det rökt. Yep. Ja. Lite fyndigt. Ja, det var fyndigt. Närke är ju en stad. Ja. Jag kan ta den där. Ja, varsågod. Kan slänga den i likdelarna sen. Ja, benresterna och sånt. Ja. Vilken märklig färg. Oj, akta nu.
Den har lite konjak. Jag har lite rom, den har också. Den har varit lite lik den första chiliölen i färgen. Men det är inte den typiska ölfärg? Nej, jag tycker inte det är typiskt ölfärg. Den är ju höstig. Den är ju mycket mer som bärnsten och höstig och lite så här jordig. Den är mer filtrerad än första chiliölen. Mm. Mm. Vet du vad problemet är? Det här glaset luktar inte rent. Nej, okej. Okay. Men mitt luktar, jag känner rökdoften. Känner du? Ja, lite grann. Men... Mm. Ja, ja. Du, jag tänker att det luktar lite som typ på medeltiden. Ja, det var det jag tänkte. Så här kallt och det regnar och så är det så här. De går med nej, den här... Nej, du vet vad det är. Vadå? Museet, det är ett museet. Ja, dammigt jävla museum. Jo, du går, du kollar på dem, du vet, på ett konsthistoriska museet. Ja, jag säger det alltid någon som kostar skelettdel. Och kostar, ja. Eller så det som gamla kungarna, kungarnas kläder. Ja, kläder och sånt. Ja, det är exakt den här doften, ja. Oj, jag vill inte dricka det. Det är lite där spökade säkert. Ja, jag tänker också på, du vet de bönderna som levde förr i tiden som fick sådana konstiga pestplågor och sånt där. Så går de ändå där och det regnar och åskar så måste de ändå ut och plöja marken och sånt. Med pest. Ja, vad heter det? Böldpest. Massa äckliga böld. Nu dricker vi det. Ja. Det var ljummen. Varför var det ljummen än de andra? Du, den är jättefruktig. Var är röken? Ja, för fan. Jag känner ingen rök alls. Du, detta... Den är inte rökig. Vet du vad konstigt... Nej, detta är något lurt. Alltså, vadå? Nej, det är rökt. Det är inte alls det rökt. Vänta lite. Lättrökt lagröl står det i sig. Ja. Det var väldigt lättrökt i så fall. Eller så är vi har tungor förstörda från... Du, det är lite. Jag känner det är en bläckfisk på omslaget, ser du? Oj. Det är ju en jättekonstig bläckfisk, den där. Ja, okay. Ja, men för sig, bläckfiskar är ju lite halloweeniga. Tycker du inte? De är lite så slimy och lite äckliga. Ja. Kanske. Lite. Men de är inte rökiga. Nej, jag tycker den... Rökt ål, därmed. Ja, men den var ju jättelätt rökt. Det känns precis som att du har nästan torkat ur pannan och du stekt bacon och så bara hotar du in något annat så blir det detta. Alltså det blir marginellt. Diskvattnet och de diskar den. Mm. Ja, han diskade rent sina grejer. Ja. Som hade, han hade köttat upp sådana stekta rester och rökta rester. Så är det precis bara när han torkar av det där lilla extra, du vet. Mm. Men nu tycker jag inte att denna smakar så mycket medeltid längre. Nej. Men den smakade väldigt fruktigt i början, men nu försvann det. Det var mycket. Det var men nu har vi ju, vi är vana vid de här mörka. Mm. Och den var ju den här mycket ljusare. Ja, mycket ljusare än de andra, ja. Helsingborgs öl var ju också ljus, men den är ju ändå ljusare på något sätt. För den är ju ändå ganska klar i färgen också. Den är lite grå, men den är ganska klar. Lite så bärnstensjord. Jag skulle inte säga helt bärnsten. Men vad skulle vi ge för betyg på den då, tror du? Tre. Ja, ingen öl än vi tog på. Det är ändå tre, faktiskt. Men det var ändå bättre än förra året. Ja, men de här ölen var ju inte lika mycket halloweeniga heller, tycker jag. Det känns som att de hade inte lika... De tryckte inte på det här med att det var mycket dödskallar och rastliga skelett och... inälvor och massa annat. Utan det och kött, likdel och så vidare, eller vampyrblod. Utan det känns som att denna halloween var ju mer... Så lite lugn och tillbaka till natur, alltså back to the roots liksom. Här har vi någon rolig jätte som springer med halsduk och här med pumpa från, och här har vi någon lite lättrökt öl som har någon som bara är lite så knappt det. Ja, man tog sig fyr på kanske någon tändsticka. Det var inte hela huset som brann. Nej, precis, det var väl. Och den första chiliölen var väl lite speciell, men den var ju också lite fuskig. Det känns som att det var ju kanske ingefära. Ja, det var det. De, istället för att kasta ner en riktig frukt smakade som pulver. Så en kemisk sort Och Caribbean ölen var väl lite kul för att den var... Den var lite så här chokladig liksom. Lite det. Karibisk. Ja, men jag tänker att Caribbean är choklad egentligen, eller? Men de har ju choklad. Ja, de har ju bananer där också. Ja, ja. Mm. Är det inte där de liksom såhär, de rånar folk på ute till havs? De gör skeppsbrott och sådana grejer. Pirater. Ja, är det inte så? Ja, det kanske det är. Det kanske därför det var en sån dödskallpirat med rastafari.
Ja, nej, det var inte den här, just det. Närke, men Närke har jag ändå gjort. Ja, den, så att, ja. Jag hade hoppats på att det var lite som Schlenkerland, tyvärr. Ja, alltså, det hade jag också. Men man summerar lite det vi vet än så länge i alla fall. Är den redan slut? Det var det enda vi drack upp hela. Ja, om vi ska göra någon ordning så var det väl det att vi kom fram till att det var den bästa. Ja, jag gillar chili. Jag gillar chiliölen alltså. Jag tycker som så här att om jag ska göra det i någon form av ordning så det blir svårt. Jag vet inte riktigt så kanske. Eller jag vet inte. Ja, det är svårt. Egentligen kanske jag vill ha... Det var bäst. Ja, sen vet du om den är rökölen. Är den, eller den kanske är lite på väg. Tycker du bättre om getin än röken? Du sa ja. En minus på den. Ja. Nej, det är nu så här. Jag tror det är något sånt. Så blir det nog, ja. Jag tror det är ordningen på ikväll. För det var så mörkt. Jag blev lite chockad. Men vi har en liten bonusgrej innan avsnittet slut. Mm. Vet du vad? Har vi? Ja, det har vi. Det kommer snart. Efter en liten paus på. Ja. Mm. Ja. I've run some more tests, Mr. Davis, and I think I've diagnosed your condition. It seems that whenever you see Doritos, your nervous system gets overexcited and simply shuts down. So you're saying I can never eat Doritos again? Well, in theory, a large electrical shock could stabilize you, but that would be highly dangerous. So what'd the doctor say? Come out, come out. Wherever you are. I've got new Mountain Dew Zero Sugar with the same refreshing taste as the original. But without any of the sugar! Here's Mountain Dew Zero! I am thirsty. Huh? Zero sugar. Du, kommer ihåg Dan Aykroyd? Han gör reklam för de här i alla fall. Han har varit med och gjort de här Crystal Heads. Vad coolt. Och detta är alltså en Crystal Head Onyx kallar man för. Och den är gjord på, ja, Onyx. Vad är det betyder? Jag ingen aning, vi får googla det. Mm. Vi har hört det innan alltså. Det kanske är något vidskepligt djur, tänkte jag säga. Nej, men ett vidunder. Ett havsvidunder. Eller ett... Denna här är gjord på en... väldigt speciell form av mexikansk vad heter det, sån kaktusväxt som man brukar använda till tequila, men den är också till och med blandad med vodka. Mm. Så att detta här är aloe vera. Ja, nästan på, fast man kan nog inte, man kanske kan bada i den också, men okej. Ja, det var det. Ja, detta här blir kvällens avslutning. Detta blir en snabb review av grejer vi inte brukar dricka i normala fall. Hur luktar den? Det luktar ingenting. Ja, det luktar tequila. Jag får lukta. Nej, ja, vänta, det luktar tequila. Jag känner ingenting. Det luktar tequila. Vänta, jag ska få en glas, så ska du lukta där sen. Oj. Okej, det luktar tallsprit. Det är vad det luktar. Ja. Grejen med tequila, det är att... Tequila är inte... Jag är inte... Mm. Man ska ha salt och så ska man ha citron och doppa tom och sen ska man ta shoten. Har vi det? Nej, det har vi inte. Jag vet inte om han... Har vi någonting? Du, den luktar nästan lite citron också. Ja, det gör den. Oh, det luktar nästan som... Jag kan nästan känna hur man kräks dagen efter. Ja, alltså det luktar rengöringsmedel. Gör du det alltså? Det gör det alltså. Alltså lite som en vodka. Oj, den smakar nästan lite rosin i eftersmaken. Ja, den var vodka. Märker du rosinen? Det är ju egentligen tequilan. Men den är rund. Tequila brukar vara så himla läskig och oljig och besk och så vidare. Den här smakar som rosin i eftersmaken. Det gör jag. Tycker du inte? Okej, lite.
Alltså tänk dig om du har vodka och du råkar doppa ner, du vet, sådana här vanliga Santa Marias rosin eller vad det nu heter. Bara slänger ner ett helt paket så de bubblar runt i glaset. Och sen så bara dricker du och tuggar lite på dem samtidigt. Och jag förstår det menar lite grann. Men... lite grann, kanske inte enbart. Men den var lite citrig i doften också. Så att... yeah, yeah. Och den luktar bäst, den luktar lite rengöringsmedel. Typ kanske, jag vet inte om det är sånt rengöringsmedel man har till toaletten eller om man har till badrummet. Det är Vesedak. Vesedak. Vänta, jag ska bara se hur stark den är. Alltså jag tror det är minst 40%. Det är den. Är den? Exakt 40 eller? Ja, den. Ja, okej. Oj. Det var ju lucky guess. Jo, men alltså, det var alltså, den smakar som starka grejer. Starka som starka. Ja, man känner nästan att man förvandlas lite när man dricker den här. Alltså. Man blir varulv alltså. Ja, jag känner det också att månen utanför lyser ju jättemycket nu. Ja, ja. Du... Det håller varulvarna borta. Ja, ja, den här kan inga silverkulor krossa heller. Nej, så nej. Nej. Men det är lite lakris också. Lakris, jag ska säga lakris. Jag säger aldrig lakris annars. Det är bara när jag är full i det också. Ja, jag säger lakris. Jag också. Säger man lakrits? Nej. Lakris. Men det är lite lakris va? Du, ja, nej, ja, det är det kanske. Du, jag tycker fortfarande det är så att den smakar väldigt druvig. Mm. Och den smakar väldigt vodkaaktig. Ja. Och jag får säga det att jag tycker faktiskt att den är jävligt cool. Jag känner att den är stark. Ja, den är riktigt stark. Jag känner att jag börjar bli varm nu faktiskt. Ja, man blir varm i halsen av den alltså. Ja, verkligen. Alltså, om du har haft coronavirus innan dess så kanske du inte har något efteråt. Nej, alltså. Nej. Halssprit för färden. Halssprit innan. Men jag tror inte man ska dricka för mycket av den faktiskt. Jag tror man får ändå vara försiktig. Om man inte är van reviewer så... Nej, precis. Nu känner jag att jag måste vara lite försiktig med den. Ja, du ska ändå ta dig hem så småningom ute i stormen. Jag är ju tur för jag bor närmare. Det behöver inte gå lika långt. Behöver inte gå igenom en massa höststormar och sånt för att komma hem. Nej, precis. Annars hade jag slukat den rätt. Men vi är inte vana vid att reviewa vodka. Vad ska man ge denna för betyg? Jag har ingen aning alltså. Alltså jag känner... Jag tycker mer faktiskt. Du är mer, kanske mer erfaren. En 3+. Jag ska säga en grej. Jag har druckit en del vodka i mina dagar. Och man blandar ut det med såna här Bloody Marys. Och man blandar ut det med läsk. Och man blandar ut det med såna här chilipulver. Eller såna här lakritspulver och så vidare. Jag tycker den här... den smakar väldigt rent. Den smakar väldigt lite kemikalier. Men jag vet inte, så 3+ i alla fall tycker jag. Men jag tycker, du vet, jag känner det att skulle en sån här grej få mer betyg, då hade du ändå behövt vara någonting med smaken eller kanske någonting med färgen. Den är ju helt genomskinlig. Ja. Jag kan tycka det är synd ändå att flaskan är helt svart. Mm. Den är helt genomskinlig. Mm. Varför gjorde de inte något kul med färgen på favoriten? Det skulle kunna vara lila eller något röd festligt, eller... Liksom. Ja, någon annan rolig färg. Jag tycker det också. Det är lite synd. För den är ju skitsnygg. Ja. Men det hade varit kul om den också var snygg. Ja, ja. Jag vet vad du menar. Men jag tror det är också... Du får geléduskallar i den. Ja, ja. Simmar runt såhär. Små hjärnor som simmar runt. Det var nästan synd att det inte var... Men jag känner att man blev väldigt varm av den. Alltså, den värmer ju väldigt gott i halsen. Ja, det gjorde den. Ja, den är i det höstmörkret. Jag tror man kan, typ, om man har någon finne kan man säkert använda den också. Döda finne. Ja, just det, precis. Man kan säkert, typ... Sätt i halssprit. Ja. 40% kanske någon virus dör av den. Ja, något... 40% av virusen då. Mm. Ja, men det var hyfsat bra. Ja, men jag känner att detta var väl en ganska lugn Halloween ändå. Ja, det var inte så mycket. Jag har ju inte gått ut och slaktat någon på stan än så länge i alla fall. De har ju släppt begränsningar nu på hur mycket människor som får vara ute i samhället. Så nu kan alla snedögda och varulvar och... Nu kommer alla ut liksom. Alla stympade och alla... Alla inhjälpsgillande människor kom ut igen där ute. Det finns inga begränsningar hur man får lov att handla i butiken. Nej, precis. Nu är det Halloween. Nu är det Halloween. Så nu kan alla dödskallar och alla andra femarmade varelser gå ut och dansa igen.